Nej, jag har inte sagt det än, men jag är barnvakt till en liten Enzo. Här är en liten Enzo. Det är min systers hund. Och vi ska gå ut och gå lite nu. Jag har precis målat lite garderober och sånt. Men jag tänkte att nej, jag behöver inte filma det. För det har ni redan sett. Just nu filmar jag med min mobil. Därför kanske det ser lite konstigt ut med kvaliteten från förra klippet till det här klippet. Men jag håller fortfarande på att ladda upp dagens video. Det går jättelångsamt. Och då måste tydligen minneskortet sitta i datorn. Så nu filmar jag med mobilen. Men ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Ska vi ut? Ska vi ut? Det luktar grillat här. Eller eld eller någonting. Hoppas att det inte är någon skog som brinner igen. Det skulle ju vara andra gången gilt då. Dock säger man väl tredje gången, men ja. Ni fattar. Så nu går vi. Det är jättefint väder. Eller alltså, det är ganska molnigt. Men solen skiner och det är jättevarmt. Så skönt med promenad faktiskt. Hej på er igen! Så ser jag gårdagens vlogg, va? Ja, faktiskt. Nu är klockan ännu senare än vad den var i gårdagens vlogg när jag plötsligt kom tillbaka efter mitt försvinnande. Nu är klockan 3:15 på natten, snart 3:30. Kom hem för ett tag sedan från mina kompisar som jag har varit med. Jättemysigt var det, vi hade det jättebra. Vi åt chips, vi åt muffins som jag hade bakat. Vi åkte till stan, köpte dricka, de köpte cig. Ja, vi hade typ jättemysigt. Vi pratade. Det behövs verkligen ibland. Så nu när jag skulle gå hem så var det ljust ute. Nu håller jag på att kolla på min vlogg som jag la upp igår. Som jag filmade i förrgår. Då. Om det ska bli rätt för er. Och den blev jävligt lång. 20 minuter. Alltså jag vet inte vad ni tycker om vloggar som är 20 minuter långa. Men ni får gärna kommentera hur långa ni vill att mina videos ska vara. För att alltså om ni vill ha vloggar som är 20 minuter långa så fine. Alltså jag kan göra det. Men om ni vill ha vloggar som är 5 minuter långa. Då kan jag göra det absolut också. Kommentera gärna vad ni vill ha för längd på mina vloggar och andra videos också. Nu så ska jag lyssna på en podcast, sen så ska jag sova. För imorgon så är det en ny dag. Tack så mycket för att ni kollade på min vlogg idag. Jag hoppas att ni tyckte om den. Glöm inte att gilla. Och där tog batteriet slut.